någonting. Ska vi prata mer nät eller? Ja, nu ska vi prata om den fina kartan. Ja, just det. Mm. Nu är vi nere vid ladan på Kärö. Och här borta har vi haft midsommarstången där det firades i helgen. Och dansscenen, jag hoppas att vi får kvar den också till augusti. Patrik har slagit sig ner här. Ja. Vi har skissat lite nu på hur man kan dra. Vi har varit nere och vi har gått runt och tittat lite grann här hur man skulle kunna dra saker. Och om man började från början här så skulle man vilja hugga ner lite rör och se till att det fanns någon typ av kanalisation mellan de olika husen beroende på var det finns berg. Och nu har vi hört att de har redan funderat på att dra fiber mellan några av de här byggnaderna. Så att en av de sakerna vi kommer göra här är idag och imorgon är att ta kontakt med entreprenören och se mellan vilka olika hus som de faktiskt kommer dra någon typ av kanalisation och eventuellt fiber. Och sen så får vi titta på om vi kan komplettera det med att dra själva, antingen genom att lägga ut fiber eller ethernetkabel. Men problemet med att göra det är ju naturligtvis att trampar man på den så kan det hända att kabeln går sönder, och då har vi lite finurliga idéer om att hänga den i luften, och då kanske vi måste spänna vajer mellan husen. Så att fortfarande är det inte helt klart hur vi ska göra, men planerna går framåt som ni ser. Så att, men tanken är att börja vid... Vi måste, här är alltså det stället där internetaccessen kommer in. Och det är ju, som det är idag, så är det multipla DSL-förbindelser som internetaccessen multiplexas över. Och det vi då kommer göra är att vi kommer sätta en switch här, och sen förgrenar vi nätet därifrån till de andra olika husen. Och det vi har hört nu är att det, potentiellt så finns det då kanalisation till det nya konferenscentret som är rätt coolt. Och dit ner, där kanske de fick. Det vore bra, för det är ett långt avstånd. Annars är de här avstånden är ungefär 100 meter var eller 120 meter mellan varje hus. Och där skulle man kunna bara lägga ut vanlig ethernetkabel som man får klämma ihop. Och så sätter man då en switch eller motsvarande i varje hus och sen lite accesspunkter. Och då skulle vi nog kanske kunna få internetaccess åtminstone hit ner. Sen är det långt igen ner till gästhamnen. Men å andra sidan så finns det önskemål, vet vi, både för de som kommer komma med båt till årets event. Men också normala gäster som kommer hit, hör du från de som håller i Kärö, att de gärna skulle vilja ha internetaccess för de som kommer till gästhamnen. Så där finns det liksom så att det är den här typen av gemensamma önskemål som finns, som vi skulle vilja se om vi kan göra någonting åt. Så det är ungefär vad vi är. Thomas, jag vet inte om du har något mer. Jag funderar på, för att om man nu gräver fiber, om man tar hit maskiner för att gräva fiber, då menar du att det är lika bra att då gräver man allt på en gång egentligen. Det är liksom ingen idé att komma hit två gånger. Ja, jag tycker åtminstone man ska kolla det, för att om de ska dra fiber, för uppenbarligen finns det inte något draget, utan de håller på att diskutera med entreprenören om att dra fiber. Och då, det jag kommer föreslå är att man åtminstone tar in en offert för att dra kanalisation och fiber mellan alla husen. Och sen så får man se om det är så att man verkligen gör det mellan alla husen, eller om det är så att man bara gör mellan vissa nu och sen gör man en andra omgång. Så att det får vi se. Och sen får vi ju hoppas att de kan göra någonting innan dess att vi ska vara där i augusti naturligtvis. Här kommer Kärötraktorn. På väg ner till färjan skulle jag säga, men det verkar inte som. Där traktorn kör ut nu, och nu är precis där han stannar här nu, kommer vi att bygga upp det stora tältet. 400 kvadratmeter blir det i år. Ännu större? Alltså det är ännu större än förra året. Förra året tror jag det var 320 kvadratmeter. Och det blev lite trångt, alla fick inte riktigt plats att komma in och äta samtidigt och så nu har vi lagt på en sektion till så att det blir lite större, och det blir ungefär mellan midsommarstången och den här lilla knallen där och bort ungefär till att traktorn har stannat, och så börjar den här ungefär vid den här lilla eldkasen där, kan man väl säga ungefär. Så det blir ett rejält tält, det blir Veidekke-tältet som är med och sponsrar tältet i år igen. Och sen har vi då, ja, här i ladan förstås, så alla som har varit med vet att det är här det hänger. Borta här, ska vi gå bort och kolla. Under segelduken så finns baren. Och där har vi en nyhet. Där har vi en nyhet. Att den är öppet lite längre i år, är det som är nyheten? Ja, precis. De har faktiskt fått ett serveringstillstånd här, kära. Första i Karlshamns kommun har vi hört. Att ha öppet fram till klockan 3 på nätterna. Så håller vi ut så länge, så håller Kärös personal ut så länge. Och så står de här och dänger ut. Öl, eller vad vi skulle vilja ha. Här borta är det ju ladan. Syns det någonting? Lite mörkt, men... Ja, det är så... Men lite grann... Lite coolt med ljuset. Lite grann kan man ana. Här är det ju dans i ladan då fram till minst 3 på natten.
alla tre kvällarna som vi är här. Och ni som inte har varit här på Kärrönnen innan kan jag ju bara visa lite när man ser här att här uppe är ju byn. Huvudbyggnaden där. Där är huvudreceptionen. Där kommer ni gå och checka in och om ni ska ha rum och sådär. Och sen så skymtar man bakom den lilla scenen här, kiosken till höger. Man kan handla grejer om man vill göra det. Och sen så alla de andra röstugorna kan vi bo i. Och vägen här? Här är då vägen som leder bort till campingen som ligger ner här mot havet. Den stora, nya, fina. Precis. Och det vi ska göra nu, vi ska gå ner här och så ska vi gå in och titta på den nya konferensbyggnaden som man har byggt i år. Och det är nytt för i år, den har inte funnits innan. Den byggde man nu i våras och invigdes här i maj. Man var lite försenad på grund av att det var så kallt i vintras så att man kom inte riktigt igång. Men man har hunnit i alla fall. Och den är precis bildans ny. Jag har inte varit där. Jag såg den bara nyss för en halvtimme sedan första gången. Så nu har vi fått nycklarna. Så ska vi gå in och kolla vad som finns där och hur vi kan använda det på SSVC.